Jesper, du har ju många minnen från mm. denne man. Ja, jag kommer faktiskt att tänka på ett speciellt... När vi ser det här kollaget vi har här i studion så är det en mm. bild när han går i lanthandel och det var faktiskt så att han, vi vi kan visa den bilden sen äh, från studion, att, att han växte upp i Agunnaryd, där hade de haft en lanthandel, det är bilden där under Ikea-emblemet. När han äh, står liksom ja. hytter med fingret lite Precis. grann. Precis, ja. och då gick han ut och sa, vi måste ha en lanthandel igen, jag är beredd att betala hälften om ni att betalar andra hälften, så fixar jag dit en bensinmack också. Och det gick ju såklart, för då var ja. Ingvar krampad. Så jag var där dagen innan invigning. Mm. Och så hängde vi på honom med mikrofon för han hade en enorm priskoll. Han visste vad allt kostade. Och då pratade han inte bara i KE utan även snus, saft, vad du vill. Liksom. Ah. Då skulle vi gå omkring och så skulle han gå omkring och kolla lite hur det såg ut med butikschefen. Mm. Och det var faktiskt ett av de roligaste klipp jag har sett. <laughs> med där, där han så sa han, vad tar du för saften? Mm. Eh, ja, kostar det det jag har. Men på, på Quantum i Elmhult så är den si och så mycket billigare. Ja, sa hon, så gick de vidare. Då. Ja, godis det, är bra. det kan du gå med förlust med, för att då får du in barnfamiljerna. och Då handlar det om annat också. Mm. Jaha, sa hon och gick vidare. Då. Ah. Osten är lite dyr, tycker jag. Och sen, så hon fick ju sig mer eller mindre en men lite uppläxning där över att hon, han tyckte att de låg för högt. Ah. Han hade liksom koll på såna grejer också. Men alltså, nu beskriver du en man som eh, trots att han var till åren kommen hade järnkoll både på namn, människor, han mött, priser, mm. sitt eget sortiment. Alltså, man undrar ju vad, Hur han kunde ha det? Mm. Det, det, det undrar ju princip alla tror jag, som stod honom nära, som jobbade med honom för det hade mm. han. verkligen. Mm. En ja, före detta vd på Ikea berättade om sitt första möte med honom. Då blev, blev han ju mer eller mindre till tillrättavisad i ett varuhus där han var chef. och tror jag att han kröp omkring där. Och då tyckte Ingvar då, som dök upp, han gjorde ju ofta det, oannonserade besök för att kolla ja. hur det var. Ja. Att nej, men det här kan du inte skylta, så kan du inte skylta. Och så fick mm. han sig en uppsträckning där. Sen blev, han, gick du bra för honom då för han blev ju vd så att säga. Men det var <laughs> ganska roligt det här oannonserade ja. tycker jag. Så både stort hjärta, bra människokännare, mm. så där, men också ganska hård? Definitivt. och Det hörde vi nuvarande vd säga, mm. att det, det, alltså, det är inga fingrar emellan där. Så att säga. Mm. Det är ju en av orsakerna till att det har gått så bra. också såklart. Mm. Ja, ja kan, Då kan man inte eh, låta saker och ting liksom falla igenom. Nej, det, det, det gör det ju inte. Liksom, det har varit att... upp och nedgångar, mm. även för Ingvar Kamplad, såklart. Ja. Idag så minns vi honom som en av ja, de absolut största entreprenörerna vi någonsin har haft i mm. vårt land. skulle jag vilja säga. Ja. Men det har varit tuffa tider också. Ja, den enda riktigt stora plumpen i protokollet är väl såklart, som han också erkände, att, han, mm. att eh, sina sympatier med, med med mörka krafter före andra världskriget. Ja, som man också bad om ursäkt ja, det för, gång efter många gånger. Ja, och det var ju Många svenskar som, som delade de sympatierna. Då. Men, men det, när en av världens största företagsledare visade sig ha så, så blev det naturligtvis en stor nyhet. Och det var han, ju rätt, han var rätt bra på medie och krishantering också. Rätt mm. Avväpnande. Mm. Så vi i media som fortsatte ställa frågor, ja, då reste han sig upp på något Ikeavaruhus och pratade om det. Och sen så, var saken inte ur världen, men då blev det ganska avväpnande. Mm. så att säga.